Carols egenmyr i morse. Nu tänker jag på Teletubbies istället för blåa. Mm, jag vill ändå ha en. Men stå för... Vi sa 1, 2, 3 tagning. Jag sökte jobb hos honom 2 dagar efter och så backade på hans bil för han skulle flytta. Fick du det jobbet är min fråga. Jag fick aldrig det jobbet. Du fick aldrig det jobbet. Nej, jag skulle inte ha det jobbet. Nej, precis. För han hade blekt slinger i sitt hår och man gör inte det när man är 40 plus. Nej, det gör man faktiskt inte. Det här är så jävla dåligt med den här gitarren faktiskt. Det är så jävla jag... Mike Ness i det. Ja, men nej, det kan du aldrig säga. Det är fan. Vår skugga. Märkte du vår skugga. Movies, Mofre. Men sjunger på franska i den här låten? Då ska jag aldrig mer lyssna på den här. Det är inte vi. En gång i mitt liv har jag träffat... Det ska du inte säga, Paul. Jo, det ska jag. Ja, det ska han göra. Men det kommer du på med grabbar. Det vill jag aldrig mer vara med om.